Jag kvart utanför ICA-affären. Jag spanar ut genom fönstret medan jag stoppar ner mikrofonen i hölstret. Vem kan det vara? Någon i fara eller är det en fälla? Många frågor att ställa men ingen tid att tänka. Ett nytt uppdrag väntar, nycklarna i fickan. Slänger på mig rocken, tänder en cigg, dags att byta. När jag stiger utanför blir jag nästan påkörd av ett gäng fulla ligister, söndagsbilister. Jag slänger mig åt sidan och drar mycket snabbt ur hölstret. Spänner hanen tillbaks och riktar mot sidofönstret. Men de har tur, jag orkar inte slösa ammo. Plus att jag spar på tiden jag har. Bara 5 minuter kvar. Hoppar in i min jeep, slänger på Mabdin. Axlar snabbt mot affären, lämnar däck spår på vägen. Dammål i atmosfären. Det är så det är, det är så det går till. Man är superhjälte, vare sig man vill eller ej. Stadens gator kallar på mig. Det är så det är, det är så det går till. Man är superhjälte, vare sig man vill. Strapatsen. Jag kliver ur bilen, iskall håller stilen. Kylan är enorm, det ser ut att bli storm. Handen på min mikrofon, blicken i ögonvrån. När jag sakta börjar gå, redo för katastrof. För faran kan lura bakom hörnet. Det är någonting som stör mig, dåliga vibbar. Ett knepigt fall ger mig alltid ribba. Det luktar bakhåll, stuggorna börjar ta form. Alltid lugnt före storm. Jag spanar runt omkring men ser ingenting. Min hemliga vän skulle vara kär för 10 minuter sedan. Men min vän dyker inte upp än. Jag har på känna att han var sänd av fienden. Plötsligt dyker det upp en tremannatrupp. De är kända tre, ondskan och hans två kumpaner. Bredvid, trubbel på G. Satan, jag tar beteckning tvärs över gatan. Bakom en bil, fyller mitt magasin med dödliga rim. Hur kan vi ner och vänta in? Som ett rovdjur på spiter. Adrenalinet flyter i mitt blod. Men mod är mitt skall och en man måste göra vad han ska. Så jag drar honen tillbaks och ber till Gud att det går bra. Rimmen släpps lösa åt alla vinklar. Två kastas till marken innan de hinner blinka. Men någon ska hinna undan till min förundran. Tillbaks till tystnad, jag smyger och lyssnar i dimman av krut, rök och damm. Plötsligt från ingenstans flyger det fram en hårt knuten hand, blam, rakt i pannan. Jag fumlar och famlar innan jag ramlar och slår i marken. Det sista jag ser är ondskan som ler innan det svartnar. Jag kan inte fatta. Jag vaknar upp, svettig och kall. På golvet är min